I dagens skitsnack så bjuder vi på Therese Johaug som missade pallen för första gången på 1400 dagar. Dessutom världsstjärnans mamma som vägrar sig på när sonen tävlar och ett norskt tjuvknep. Gjorde jag det? Jo då, Ingvild Flygs Östberg. Det hände någonting där som inte var tillåtet, men det tar vi senare i det här programmet. Först så fokuserar vi på Sverige. Ebba Andersson tog en ny pallplats, var väldigt nära att vinna här i massstarten. Men hon slutade tvåa bakom Astrid Urenholt Jakobsen. Det var ett väldigt tajt lopp. Många åkare som var med länge i loppet. Och jag själv upplevde att jag hade en bra dag. Ta mig fram bra på skidorna och hade också väldigt bra material. Så att jag njöt verkligen av att tävla idag. Ja, väldigt nära en seger för Ebba Andersson. Nu så ser det i alla fall bra ut i totalen. Med 2 sekunder kvar så ligger hon 5,6 sekunder bara ifrån pallen. Vad säger du om Ebbas chanser att komma hela vägen upp på pallen i totalen? Nej, men det ser ju jättebra ut såklart. Lite lurigt nu, det är en sprint som väntar i nästa etapp. Varken hon, Flugan eller Johaug brukar vara jättebra där, så det blir spännande att se. Men sen är det lite som Ebba själv var inne på när jag pratade med henne i alla fall, att nu pratar vi om få sekunder här. Sen väl i monsterbacken så brukar det kunna bli ganska stora avstånd, så det behöver inte betyda jättemycket om man leder med 6 sekunder eller så. Ebba på pallen, en annan som också var på pallen, och det var väldigt överraskande. Det var Katarina Henning från Tyskland. Att en tysk damåkare kommer på pallen, vad betyder det för längdsporten? Att hela internationella skidförbundet slår frivolter av lycka in i rummen här bakom oss. Det är verkligen, tyska marknaden är otroligt viktig för skidsporten i stort. Det är där sponsorpengarna finns, det är där de stora tv-pengarna finns, och intresset har dalat kraftigt i Tyskland de senaste åren. Men nu kommer Katarina. Och löser det. Vi hoppas det. Kanske att lägga lite väl mycket ok på hennes axlar, men det här var bra. Det var bra för tävlingen, det var bra för även för skidsporten, tror jag, om man ska dra stora växlar på det. Och utanför pallen, konstigt nog, Therese Johaug som slutade 4. Det var första gången på 1400 dagar som hon inte var topp 3 i distanslopp. Senast det hände, det var i mars 2016. Och med tanke på att hon nu utanför pallen och torskade mot Flygs Östberg i etappen dessförinnan. Hur tror du hon mår nu? Jag tror att hon mår piss. Alltså? Ja, även om hon säger att det här är liksom motiverande för henne och jada jada. Hon är ju såklart en vinnarskalle. Hon är ju här för att vinna. Att vara utanför pallen, det är inte kul. Jag tror att hon är väldigt sugen på att ta revansch. Johan kan trösta sig med att hon leder totalen precis för Ingvild Flygs Östberg, som även hon missade pallen i den här massstarten. Och det är efter ett stavbrott i den sista backen där hon fick ta en ny stav och dessutom fick en liten extra knuff av en norsk ledare. Det husker jeg ikke selv, så hadde jeg meg nesten se. Jeg synes jeg fikk jævla god fart etter at jeg fikk ny stav, så det stemmer sikkert. Til at jeg brakk staven, så synes jeg klarte meg veldig bra da, på de siste 500 meter av hvor langt der, så det var jeg veldig fornøyd med. Kanskje jeg fikk litt ekstra energi av å brekke stav, for det er fort å bli lenge bak når du mister all fart inn i bakken der, så jeg var fornøyd med avslutningen med en stav altså. Thomas, vad säger du om det här agerandet? Att putta på sin egna åkare för att ge henne lite extra kraft upp på sista backen? Inför tv-kamerorna och några miljoner tv-tittare. Urbota korkat skulle jag vilja säga. För det ger ju ingen effekt heller. Alltså, Flugan själv märkte ju knappt vad som hände. Men det ser ju inte bra ut på bilderna när en hög norsk ledare väljer att göra på det här sättet. Så det var inte så smart genomtänkt det där, tycker jag, på något sätt. Nej, det slutades med att de blev varnade och ska få en rejäl tillsägelse av FIS jury. Ludvig, du har ju faktiskt luskat lite i det här och kan avslöja för skitsnackstittare vilken norsk ledare det egentligen var. Är det elakt att hänga ut honom? Nej, kör på. Ja, nej, men det var Espen Bjärvige, han som är landslagschef i Norge. Ajabaja. Han borde ju verkligen inte göra något sånt där. Högsta hönset. Ja, jag vet inte hur han tänkte. Nej, väldigt, väldigt märkligt. På här sidan då, lite kort, så vann Johannes Hötsvort Kläbo för Norge. Och där bakom så fanns Sergej Ustjugov och Alexander Bolsjunov. Just Bolsjunov, som våra kollegor på norska TV2 har träffat hemma i Ryssland. Då träffar de även hans mamma, som avslöjade för dem att hon inte vågar titta på när hennes son åker skidor. И еще как бы я не вижу тех тренировок, которые он тяжело. Чемпионат мира уже полегче перенесла, Олимпиаду это не смотрела. И пересматриваю, когда, ну, хороший результат, а когда
Och då skickar vi ett litet tips till dig, Svetlana Bolsjunov. Titta inte på loppet idag som att Bolsjunov, så att säga, bara kom trea. Mm. Nej, titta inte. Hur är det med din mamma, Thomas? Vågar hon till exempel kolla på Skidsnack? Oj, mamma Vera i Bobacken, hon kollar alltid på Skidsnack och hon behöver inte vara rädd. Hon vet att vi håller toppklass hela vägen. Hon behöver aldrig oroa sig, till skillnad från mamma Bolsjunov. Vi rasar på i ett högt tempo. Nu är det bara 2 dagar och etapper som återstår av Tour de Ski. Imorgon lördag, sprint. Då ses vi i Expressen TV.